De här filmerna som jag har gjort hittills har ju varit i syfte av att helt ärligt bara göra, ha något att göra nu när man sitter inne så mycket. För att det är covid. Men det är kul att se att man kan hitta på roliga saker fastän det är en pandemi i hela världen och man inte får göra någonting. Jag ska försöka återberätta Fjällbacka-upplevelsen så gott jag kan. Fastän jag inte har allting framför mig, så jag vet inte riktigt hur det var. Men jag tänker att jag snackar så mycket jag kan om vad fan vi gjorde. Och sen så ser vi om jag kommer ihåg allting som det var. Det är därför också det är kul att ha film, för att då kan man titta tillbaka på sina minnen istället för att bara glömma bort allting och vet, så här, men, vadå, jag vet att jag var i västkusten, men jag kommer inte ihåg ett shit egentligen om hur det var där. Och då är det kul att kolla tillbaka på allting. Men det började med att jag blev upplockad av mina päron här, Tallkrogen, i en bil. Vi reste snabbt som fan. Tanken var att vi skulle ha ganska gott om tid på oss att åka, så vi kunde stanna på olika ställen på vägen ner. För Sverige är fett fint liksom, om man inte har passat på att kika på det. Jag vet att jag är dålig på att turista i mitt eget land. Om jag har en semester, då vill jag ju åka och maxa den liksom, dra någon annanstans. Men det finns mycket fint att se här, och det borde man faktiskt utnyttja. Jag kommer ihåg att det var ganska grått ute. Det var precis efter midsommar. Vi hade precis firat en hejdundrande nice midsommar hemma hos Johanna Ravner. Och sen så... Absolut! Jag tror att jag hade gravat en lax. Till och med. Nej, vad fan. Tveksamt. Jag vet inte, jag brukar göra det. Men jag tror, jag kommer inte ihåg om jag gjorde det eller inte. Sämst. Resan ner var typ 5 timmar från Stockholm till Fjällbacka, som ligger en halvtimme ovanför Smögen ungefär. Jag har aldrig varit på västkusten förutom Göteborg förut, så det var en riktigt maxad upplevelse faktiskt. Malin stannade kvar här. Hon skulle komma ner senare var tanken, bara att hon hade mycket jobb eller vad det var innan som hon var. Hon är fett sen, 2 timmar sen. Så vi började åka. Och jag tror att ett av de finaste minnena jag har från hela den här resan var typ vägen ner på något sätt. Jag vet inte varför, men det är alltid häftigt att sätta sig... Jag tror jag snackade om det här förut, men just roadtrip-känslan är så jävla maxad. Att man, man är på väg någonstans liksom. Man är kit, allting man behöver i bilen, och sen så bara... är man på G liksom. Jag tycker det är skitgött. Och vi upplevde så jävla häftiga saker på vägen ner. Vi stannade vid något ställe som skulle vara skitfett. Någon häftig klipp... Vad heter det? Kulle eller någonting. Låter inte så maxat. Det var nice.
Däremot så, vad heter det, så hittade vi typ inga parkeringsplatser på det fina stället. Så vi var tvungna att åka, för vi skulle käka lunch och klockan var typ 2-3, så vi var hungriga som fan. Så vi hittade någon så här husvagnscampingsparkeringsplats istället. Låter skitmysigt. Som var mycket, det var mycket folk där som, upp, som gillar att shoppa på Ullared, så att säga. Känns det som. Det var ändå fett för att vi var jagade av ett åskväder hela resan ner. Som alltid var hack i häl. Och då satt vi där på en liten kant. Vi hittade en liten fin bänk att sitta på ändå och käka god laxmacka, liksom lite ägg, allt var gött så här. Och så såg man i horisonten över vattnet där hur, jag tror det var Vänern. Kan det varit det? Vättern kanske. Så kom regnet in så här sakta men säkert. Skithäftigt ljus blir det då. När det är ljus där man själv är från solen och sen så är det värsta bombmånen bakom där. Det är skitcoolt att se. Sen så var det något känt glassställe vi hittade på vägen ner. Jag tror inte jag filmar något där, men det finns ju en del av Sverige när man kommer ner så där långt söderut att då allt bara är platt. Bara åkrar överallt. Och min farsa vet jag inte tycker sånt är så häftigt, för han vill mer ha klippor och berg och dalar och drama sådär. Men jag, och det är ju egentligen jag med, men jag tycker det finns något häftigt när det bara är en extremt lång yta av bara platt. På något sätt så tilltalar det mig också en del, för det känns som att, jag vet inte fan ens, äventyrligt kanske på något sätt. Jag vet inte, coolt tycker jag att det är. Jesus was an only son and love his only concept. But strangers cry in foreign tongues and dirty up the doorstep. And I for one and you for two ain't got the time for outside. Keep your injured looks to you, we'll tell the world. Vi är någonstans i Sverige, vid Vättern. Och det börjar regna precis nu verkar som. Vi har precis käkat på något tråkigt jävla campingställe. Skitmysigt var det dock. Men det var över förväntningar med ändå. Det är fett fint här. Jag fattar inte vad fan vi är. Det är ingen som gråter någonstans. Nu ska vi stanna på och köpa en kaffe vid någon antikshop här borta. Och typ kolla in fina stället. Sen så tror vi att vi ligger före alla andra på roadtrippen. Så vi ska se. Men alltså det är sjukt fint verkligen. Det är alltid svårt att bestämma mig om jag tycker synd om dem som bor på landet för att de har så lite att göra, eller om jag avundar dem för att de har så lite att göra. Jag tror att man lever ett ganska stressfritt liv i alla fall. Och det är ju alltid hälsosamt. Faktiskt. Snyggt ljus här inne. Sven, behöver vi krokar? Tre har vi, vet jag. Fick du till badrummet? När vi började närma oss där, sista biten, så var det riktigt molnigt. Då kom nästan hela regnet i kapp oss, för mig.
Ja, precis sista halvtimmen så var det verkligen hack i häl. Då var bilen var liksom strax framför regnmånen, märkte mig. Vi körde hela sådär. Och då kom vi till massa häftiga... Det var något sådär... Man åkte bil genom massa bergkullar på något sätt. Det såg ut som i Asien. När jag var i Filippinerna så var det så här åkrar och sen så bara bom, ett stort berg från ingenstans stack upp. Skithäftigt att åka igenom där med massa moln nere. Det kändes som att jag var utomlands liksom. Bara det säger ju att fan, det finns mycket att se liksom i Sverige om det ser ut som Asien helt plötsligt. Bara man kommer 2 timmar söderut. Vi kom fram första av alla. Sprang, då började det regna ganska direkt. Sprang in med alla packning. För att vi hade som en parkeringsplats nedanför huset. Så vi var tvungna att köra upp och lasta av. Och så tänkte vi att resten som kommer efter oss ska kunna bara åka upp hela vägen upp då och packa in. Så vi ville bara få bort bilen och packningen så snabbt som möjligt. Så det kunde gå snabbare för de andra. Det här är full bakluck. Jag kan backa ner. Ja. Nej. Den lilla kylboxen, men den är väl bara... Jag kör ner bilen. Ja. Var det allt eller? Ja. Var är morgonsolen? Den är nog här, tror jag. Oj, det var schysst kvällssol här. Ja, veranda här.